air död. Och din pappa kungen lika så. Pjäsen heter alltså Mordet på min pappa kungen. Och den handlar om mordet på Gustav III ur Gustav IV Adolfs perspektiv. Gustav IV Adolf var alltså son till Gustav III. Och han blev kung i 13 års ålder. Och det här är en återblick. Han berättar alltså om hela sina år. Från det att han föddes till hans pappa blev skjuten på operan. Det är en pjäs som kräver att man pratar om den efteråt, om barnen är små. Och det är nog kan vara lite läskigt. Jag gör ju en väldigt läskig figur. Jag är ju ett spöke. Jag är ju ett järnspöke. Jag tycker själv att jag är lite läskig. Och våran inspicient har mardrömmar om mig. Så det är inte så kul. Eller det är väl bra, det är bra betyg. Det är bra betyg för Bobo. Vad menar kronprinsen med detta? Va? Förstår inte kronprinsen att det inte passar att jag är i byxorna? Se på den pojken där. Va? Tror du att han gör i byxorna? Ja, han gör i byxorna. Berätta för honom att er son minsann inte gör i byxorna utan har vuxit bort från det för länge sedan. Berätta nu! Berätta nu räcker det! Utan i den här pjäsen så spelar jag ondskan egentligen. Jag spelar en slags svarta änkanspindel som håller skvaller igång, som är en av dem som håller skvallret igång angående Gustav III, att till exempel hans barn inte egentligen skulle vara hans barn. Var det där nödvändigt? Nej, det var det verkligen inte. Kronprinsen borde förstå bättre än att skämma ut sig själv och hela kungafamiljen så här i för öppen ridå. Ja, jag tror att det kommer att vara jättekul för publiken att känna att wow, det är det här de pratar om. För det finns en scen i pjäsen till exempel när han pratar om sina visioner med just byggandet av palatset och så vidare. Och hans ekonomiska rådgivare säger nej, nej, det går inte och sådär. Och han säger jo, jo, det ska och sådär. Så att, och det hände, det finns. Vi kommer att se bilder på hur det här palatset skulle ha sett ut och sådär. Denna lyckans glädjens dag ger oss mod och kraft att åter på vår framtid tro, se vilken tur vi har. Skynda nu att sy och skära, Gustavs son ska dräkten bära. Gör nu